Ja, Olle, vad är det som händer? Vi ska transportera maskor till vinterfestivalen genom det här berget. Vad är det för bil vi har hyrt? Den är från OK. Vilken modell är det? Det är en L8. Hade inte L6 var inte inne, så det blev en L8. Ja. Det här skulle vi annars kunna behöva lite hjälp med, just så här bilar och så här grejer. Och då kommer jag osökt tänka på ett företag som heter Bilia. Och det skulle vara asbra om man kunde åka runt med en av deras bilar och göra såna här grejer och hämta typ mattor för att hålla gratis träning eller subventionerad träning för barn och ungdomar i vad man i Sverige definierar som problemutsatta områden. Det skulle kunna vara ett alternativ. Här har vi ett annat problemutsatt område, Fajson Tyresö. Vad fan är det som händer? Vad håller kommunen på med här ute i Tyresö? Hur kan man göra så här med den smått legendariska idrottsföreningen här ute? Nu har man rivit upp. Grabbarna får helt enkelt flytta in, jag tror det är till nästa liksom utrymme. De får inte vara kvar med sina gamla grejer. Så all matta är uppriven. Och det ser ut som ett schysst jävla bygge just nu. Och det är här vi har fått äran då. Och Per och de andra grabbarna här ute i Tyresö har varit så jävla schyssta. Så de har låtit oss använda deras lokaler för att lagra det här trevliga mattberget som jag och Olle nu ska frakta upp här till bilen. Kan du storyn vad som hände med Fajson Tyresö egentligen? Alltså, var det kommunen som beslöt att det skulle bli en annan verksamhet? Det skulle bli 24 Fitness här. Ja, och då kan ju alla som har kort på 24 Fitness göra det enda rätta i det här läget alltså. Och gymma här. Gymma här eller inte, menar jag. Alltså, riv det kortet och stöd Fajson Tyresö istället genom att komma dit och träna. Ja. Alltså, det är lite synd när det är så här, en sån eldsjäl som både Per och andra kampsporter är, som tillhandahåller både barn- och ungdomsträning, som fyller ett syfte och en funktion. Och sen så kastar man ut dem från väldigt, för en gångs skull, bra lokaler när det gäller utrymme som ligger här i Tyresö. Och så ger man plats för någonting som egentligen inte behövs. Det vill säga gym. men nu är nog snackat. Knip igen käften, andas från käften, spotta och fräs. Nu ska det bäras matta upp för berget så att vi övar på vandringen vi ska göra med Jörgen Lejon när vi ska jaga björn. Yes. Sådär ja. Ja, då var vi klara. Då har vi burit upp 150 kvadrat matta. Stämmer. Yes. Till vinterfestivalen då. Och man kan väl avsluta med att säga att det är tråkigt att se en för en gångs skull jävligt bra och ändamålsenlig kampsportslokal rivas upp. Även om de behåller lokalen i form av att de flyttar in, så ja, de hade ju lagt ner ett mycket jobb på den befintliga ytan de hade. Så att, det är ju alltid tråkigt att se det här liksom. Att nu är alla matte borta och med tanke på de personer som är här, som är typ ja, hela klubben är ju typ de trevligaste samling människor man kan träffa, förutom Fightzone Stockholm då förstås. Men det är synd liksom, så här, barngrupp, juniorverksamhet och allting får kliva åt sidan för en ganska värdelös grej som ett kommersiellt gym som inte fyller någon funktion överhuvudtaget egentligen. När det gäller varken hälsa eller mental utveckling eller något annat kul. Vad har vi här? Är det våra... Ja, det är t-shirts. Ja, det är t-shirts. Tror vi med, va? PF, de ska extra med. Extra svår. Extra, oh shit, den här kan hänga i backspegeln. Häng upp den för att se hur liten den är. Mini-mi! Ja, så här har vi fått... ett stort jävla tack i alla fall för... Det är inte så att Fajson Tyresö går i graven, utan de flyttar in lite längre in här i katakomberna. Men ett stort jävla tack för den tiden som har varit här ute i alla fall. För att jag har haft väldigt glädje av att både vara här och träffa de människorna som är Fajson Tyresö. Och framförallt den stora hjälpen vi har fått genom projekt förort av att lagerlokal helt enkelt. Fått ha mattor, t-shirts, fått hjälp med bärhjälp. Varje gång vi har kommit hit så har det varit gubbar här då, och hjälpt till med allting. Allt från när vi har anordnat SGL till
från faktiskt Stockholms sida och alla arrangemang och projekt förort, så vi har alltid fått hjälp av folket här på Fight som Tyresö. Så att återigen, tråkigt att se dem få flytta på sina fina mattor och aktiviteter längre in i de här hostelliknande katakomberna istället för att få vara här i fronten då, för de har ju ändå fixat allting jävligt bra. Och det skulle vara kul att höra alltså motivering och sådär, varför? Det finns säkert en bra förklaring till varför man gör så. Raderar ut en bra yta där barn och ungdomar har trevligt och kul och massa snälla vuxna tränar tillsammans och utvecklas mentalt och fysiskt. Det finns säkert en bra förklaring, politisk förklaring till varför man gör så. Och det skulle vara jävligt kul att höra. För att det känns lite som att folk som fattar sådana här beslut borde kanske också, jag vet inte, ta del av verksamheten, komma ner och se vad det är för människor som är här och sådana där grejer. Det är bara min personliga åsikt. Jag har ju ingen insikt i själva dokumentationen kring beslutet eller något sånt där. Men bara rent spontant så hoppas jag att de har gjort det. Att de har kommit ner här på något barnpass och kollat hur aktiviteterna ser ut. Och träffat medlemmarna och så vidare. Och förklarat för dem att vad som kommer hända och så vidare. Att de inte bara har skickat ett ombud eller bara snackat eller skickat ett brev eller något liknande. Så att, det vore kul att höra förklaringen bakom det. Ja, nu ska vi rusa ut till Skärholmen och bära in 150 kvadrat matta med hjälp av de aktiva ungdomarna ute i Skärholmen 127. Och sen ska vi köra loss med vinterfestivalen. Men först innan dess, en eller två dubbla espressos. Jobba sad! Bra Sulle! Mycket bra! Bra Berkan! Grym! Mycket bra Jonas Assad! Bra! Tack för idag. Bra jobbat. Bra alltså. Kan du se det? Ja, men vi snackar med han sen. Tack för idag. Bra resa. Tack för idag.